Ready? Jag har det på film nu. Ja, än så länge är det vänskapligt. Lady. Stanna. Stanna. Sitt. Okej, okej, kom. Vänta lite, ja det kommer. Vänta lite. Varsågod, varsågod. Oj då. Så. Nu gör vi springa igen. Va? Nu kan vi jaga varandra. Hej lady, hej. Hej. Det var riktigt roligt nu. Ja. Det är snabba små rackare då. Lady, stanna. Lady, kom. Lady.